svart. Blå. Lila. Nej, det här är blå. Lila. Orange. Gul. Röd. Ja, kan man gå på. Ser du den gröna prickan, Ivar? Ska du gå på den? Ja, gå på bron. Nu går det, Ivar. Är det kallt? Ja. Ja. Jag ser det. En mysbåt. Såg du? Den som är först till mamma vinner en bulle. Den som vinner får första bullen. Det är så fluffigt här. Jaha. Vad är fluffigt? Vad är som är fluffigt? Jag tror det är blåbärsris. Vadå? Det är blåbärsris. Ett blåbärsgris. Inte gris. Ris. Vit. Ris. Ris. Ja. Ris som man kan äta. Nej. Men ris kan man äta. Ja, det kan man. Om det heter bara ris. Mm. Då börjar jag dra hitåt. Så. Mm. Där är de! Ja! Fattar du? Du? Hej på er! Vi går vidare. Är det gott, Ivar? Ivar? Är det gott? Ja. Smakar det bra, Freja? Mm. Där är lite min. Vad sa du? Ska du ha? Jag ska ha. Ja, min. Lite på min. Ja, vilken är din? Den är min. Är den gröna din? Ja. Det här är min. Är den blåa din? Ja. Vilken är min då? Den. Den lila? Mm. Okay. Där är pappa. Där
Var det inte mer fjär? Lite grann kommer det att vara, men det gör ingenting. Ge mig handen, jag vill krypa! Vad är Freja? Så kan du inte göra heller. Utan din koppelbärare. Stanna. Stanna. Freja, ska du ta hunden då? Ta hunden nu då. Tur för dig! Inte vänta! Vem är det som håller på att pittla i mina byxor? Med chokladmustasch? Ja, jag har chokladmustasch som hunden i var. Va? Kom igen! Hitta!